Du lyssnar på Metanol, en Speedway-podd i samarbete med NordicBet, spelbolaget med det bästa oddsen på nationell och internationell speedway. Stalllyktan, en av de mest anrika pubbarna i hjärtat av Örebro. Speedwaynyheter.se, Skandinaviens ledande nyhetssida för speedway. Kickpunch.se, en av de skarpaste illustratörerna och designerna på marknaden. Hej och välkommen till Metanolens Speedway-podd. Det här är avsnitt 84 och mitt namn är Anders Henriksson och med mig där ute ifrån Göteborg den här gången. Jag vet att han var ute och rest, men nu är han hemma på hemmaplan, Simon Nyman. Tack så mycket. Ja, helt korrekt. Men inte Magaluf dock. Nej, inte Magaluf. Jag körde Oslo en vecka förra veckan, så att, ja, vi försöker podda så mycket vi bara kan, men vad ska vi säga? Det är svårt ibland. Mm. Men nu kände vi väl direkt att nu är det dags att trycka in ett avsnitt här innan den stundande SM-finalen. Och vi kan väl säga att fokus ligger där idag. Ja, men självklart. Vi kör ett inför-final-special-avsnitt. Och så tar vi väl tillbaka. Vi försöker få till två avsnitt typ den här veckan, ish. Mm. Ja, men det borde och vi fixa. Och summera lite andra finaler. GP och SSC och allt sånt där kul som har hänt också och kommer hända. Mm. Kör vi det i nästa avsnitt, men ganska snart. Ja, och det finns ju även transfers som har börjat och vissa lag har ju redan nu gjort klart med en hel del förare, men jag känner att det där lägger vi åt sidan lite nu och så tar vi det efter finalerna. Definitivt. Mm. Ja, trevligt. Jag har en liten idé, Simon, på en grej som jag tänkte att vi skulle göra idag. Det är så att jag har kontaktat två stycken personer som har god vetskap om respektive SM-finallag. Jag tänkte att vi skulle ta 10 minuter, en kvart med de här två grabbarna och snacka lite om respektive lag inför finalen. Spännande! Ja. Bra idé, Henderson! Ja, problemet är nu att Skype är uppdaterat och ingenting ser ut som det ska, men jag tror att vi på något sätt har löst tekniken nu i alla fall för att kunna ringa upp ett samtal mitt i ett annat samtal som vi faktiskt har mellan varandra. Ja, men vi gör ett försök. Ska vi börja med att kontakta Småland? Men du, jag tycker det. Definitivt. Det är, eller är det en surprise? Liksom? Nej, det är väl ingen surprise. Vi kan väl vara lite schyssta med. Det är en journalist nere från Småland som bland annat skriver för Dagens Vimmerby. Han heter Linus Johansson och han är insatt egentligen i alla lagen där nere. Men ja, han har bra koll på Dackarna och han har redan idag släppt, jag tror, 2 eller 3 artiklar om Dackarna inför finalen och har koll på skadeläget och verkar ha en bra dialog med PK framförallt. Ja, men det låter ju som en klockren gäst med tanke på att vi tar väl det snart, men med tanke på att det händer en del. Ja, det finns ju lite frågetecken i Dackarna inför morgondagens match. Mm, så kan vi säga. Mm. Ja, men jag ska se om tekniken är med och så provar jag att ringa här nu helt enkelt och sen funkar det så funkar det. Så borde jag ha Linus med oss ganska snart. Går det så går, som brukar säga i Småland. Ja. Vi ringer för fullt här, ska vi se om vi kan få tag på Linus. Jag vet att han... Ja, Linus. Hej Linus, det här var Anders och Simon från Metanolpodden. Hej Anders och Simon, tjena. Tjena. God dag, välkommen. Tack så mycket, vilken ära för mig. Ja, men visst, absolut, vilken ära för oss att få ha dig med. Ja, du ser. På kort varsel också, det var en liten idé som kom här för någon timme sedan och superhärligt att du kan vara med. Jag presenterade dig som en av de journalisterna i Småland som har bäst koll på speedway. Är det en korrekt analys? Jag ska väl inte skryta så hårt, men det kan vi väl hålla det vidare. Ja. Jag sa Vimmerby tidning, men du representerar lite fler tidningar, va? Eller? Nej, jag representerar Dagens Vimmerby. Dagens Vimmerby tidning har jag ingenting med att göra. Nej, men jag sa nog Dagens Vimmerby förut, tror jag. Ja, du ser. Ja, men visst var det så att ni startade upp en tidning till här då? Vi har startat Dagens Hultsfred och Dagens Västervik också, så ja, vi kör 3 tidningar nu. Ja, du mycket speedway blir det. Ja, det förstår jag. Och ja, i Småland har ni ju den härliga ynnesten att få ha 4 lag att följa.
Exakt. Ja, men anledningen till att vi ringer dig idag, det är för att ta tempen på Målilla som stad, som klubb, som förening inför finalen som startar imorgon. Så att det blir fokus stackarna för dig idag. Absolut, det låter bra. Ja. Och jag tänkte vi skulle börja där du senast nu bara för någon timme eller två sedan skrev en artikel. Och det var hur läget ser ut i laget i Dackarna. Vi vet att det finns lite bekymmer där och man vet inte riktigt vilket lag man kommer ställa på banan. Kan du uppdatera oss lite i det här, vad som har hänt? Uppdateringen är väl egentligen den att Joel Pink kraschade i Polen igår. Fördes till sjukhus. Han är inte direkt skadad, men han har fått en smäll mot rebenen, är väl det man säger. Och avgörs imorgon om han kommer köra. Men ja, det låter ganska tveksamt tycker jag. Eller mycket tveksamt. Okay. Du har haft kontakt med PK idag? Ja, jag har haft kontakt med PK flera gånger under dagen här. Men det är ingenting som är brutet, utan det är bara, alltså det är en smäll som han har fått. Ja, ingenting ska vara brutet om man inte hittat något på röntgen i Polen där som är trasigt på honom. Utan det är väl att han har väldigt ont helt enkelt. Om vi tar det här steget vidare då, om du säger att det låter tveksamt. Vad betyder det här för laget, Dackarna, imorgon? Det är inte alls bra, inte alls bra. Joel Kling har ju faktiskt kapacitet att i alla fall i Målilla, om man har en bra dag, att kunna ta 4, 5, 6 poäng. Och nu ser det ut som att Joel Larsson kommer att ersätta Kling om han inte kan köra. Och där skulle jag nog inte tro att det finns kapacitet egentligen på någon poäng i grundtanken. Nej. Så är det. Dackarna har ju varit ett lag som genom hela säsongen bara ångat på och gått egentligen skadefria genom stora delar av hela 2018. Nu kommer det två tunga smällar, för vi har ju en smäll. Om Joel en tung smäll, så var väl den andra smällen än tyngre när ni fick en av världens bästa förare i Dudek skadad. Berätta lite vad som har hänt där. Ja, det är väl lite typiskt Dackarna kan jag känna. Man har haft ganska mycket otur med skador genom åren. Nu har man kört helt skadefritt hela säsongen och det är ju ganska sjukt i sig i den här sporten. Lagom till semifinalen då bryter Dudek armen och sen Kling här då. Janowski hade ju också en otäck krasch i lördagens GP-tävling men körde bra i Polen igår då. Så att ja, jag tror att det är lite oroligt i Dackarna. För Dudek så valde man att gå in med en ersättare. Jag intervjuade ju Johan Karlsson, den assisterande lagledaren, ganska snabbt efter Dudeks skada. Och då var ju solklara besked. Han kommer inte ersätta. Utan det finns bara egoister på marknaden och vi är inte intresserade av någon egoist. 3 dagar senare blev den största egoisten av alla klar. Kanske sagt då. Okej, wow. Så det var ganska spännande. Jag vet att PK uttalar sig någonstans, jag vet inte om det var hos dig eller någon annanstans, men att han hade filosofin att absolut inte köra riders. Nej, alltså, det de sa och som jag tror att de faktiskt var ganska överens om, PK och Johan på kvällen där när Dudek hade skadat sig, det var att Fredrik Jakobsen skulle få chansen i andra semifinalen. Okej. Och det kändes ju ganska märkligt kan jag tycka. Men visst, det kanske är något man känner där och då, lite uppgivenhet och ja, nu blir det så här. Men de valde ju en annan väg och det kan jag tycka var väldigt rätt väg att välja. Ja, för Kasper Schack gjorde inte bort sig i andra semifinalen där. Ja, nu körde vi ganska bra där får man säga. Ja. Det var ju 4 hitsegrar på 5 försök. Sen nollade han väl i sitt fjärde hit och då var han väl inte jättenöjd med Janowski där, märkte jag i depån. Det yttrades väl inget mot Janowski direkt, men det yttrades ganska mycket innan Janowski hann in i depån. Som, även att jag inte kan så mycket polska så förstår jag något ord där i alla fall. Ja, jag hörde också att det var inget vackert ord. Men är inte det lite Kaspersack i ett nötskal det där? Mina Westerberg har ju en på sin sida där i Nicky. Han stod också och skrek lite och Dackan har en som skriker också lite kanske. Men vad finns det en risk, alltså nu körde Kasper Schack fruktansvärt bra här i första semin, men finns det en risk att han påverkar lagmoralen negativt inför finalerna?
Jag tror inte det, av den anledningen att Dackarna har haft en väldigt hög moral hela säsongen. Och det har varit 7 killar som är väldigt bra. De är bra att göra med, det märker man även som journalist. Det är lätta, enkla människor helt enkelt som trivs tillsammans. Mm. Och jag tror inte att en kille kan gå in och förstöra det. Över 3 matcher, det är för kort tid. Mm. I det här läget tror jag att laget går samman och kommer överens om att kan han köra in massa poäng så är det jäkligt bra. Ja. Matchen imorgon då, hur ser läget ut? Väderrapporterna från GOB Arena, är det uppehåll eller regn eller? Nej, men jag såg det ska bli sol hela dagen imorgon. Så att det ser bra ut och gör det varmt för kvällen. Så det är, men det är höst. Finns det några prognoser någonstans ifrån hur mycket publik man räknar till komma till arenan? Nej, ja, som jag förstått det så räknar man någonstans mellan 5 och 6 tusen. Och man gav ju bort liksom andra halvlek till smederna. Ja, som jag kan tycka var lite märkligt. Det där måste vi prata om. Det där ja, var väldigt det intressant vi prata om. Det är någonting som har upprört halva Småland, känns det som, att PK valde att börja hemma. Berätta lite dina tankar och vad folket tycker om det här. Som jag känner lite, Dackarna tog guld 2007. Innan dess hade man inte tagit guld på 45 år. Sen var man i en final här 2016 och nu är man i final igen. Och både 2007 och 2016 har man ju avslutat på bortaplan. Mm. Har man väl inte fått välja det då, men det har blivit så. Och nu har man en chans att köra en guldet på hemmaplan. Och jag tycker att det är lite svekstämpel på det valet. Att faktiskt inte ta den chansen. Men då måste jag ställa... förlåt. Ja, jag kan inte se att det sportsliga liksom skulle ta en sån otrolig skada av att avsluta hemma. Nej. Men är det inte så... Simon hugger direkt. Jag vill också. Nej, men vi har ju, alltså det här är ju en sån fråga som de som lyssnar, vi har ju pratat om det här hela vinterserien inför nästa säsongen och vi pratar med varenda lagledare om det här och även hos lagledarna så är det ju väldigt delat i vad man tycker om det. Men tycka vad man vill om det sportsliga, men det är det PK har gått på det här läget i alla fall. Om man anser att det här är sportsligt är det bästa, borde man inte stötta lagledaren i det läget då? Och tycka liksom att ja, men de har gjort rätt val här. Jag tror att det är väldigt svårt för många att se det så. Styrelsen har ju gått in och stöttat det, för de har ju gett fullt förtroende. Och det kan jag i sig tycka är ganska bra gjort av styrelsen. Man har liksom gått på det sportsliga, vi låter lagledaren bestämma. Och PK tror ju uppenbarligen på det här. Så att han är ju väldigt övertygad om att det här är en bättre chans att ta guld och då måste man ändå tycka att någonstans att det är faktiskt ganska okej att göra det valet. Men visst, sen är många besvikna liksom, man tänker sig ju kanske 8-9 000 på hemmaplan och få 4-1 guld hemma och sådär. Nu blir det kanske 300 som åker till Eskilstuna då. Så att jag tror att det finns åt båda håll. Jag tror att en del har ändå gått över till PK-sidan nu efter en knapp vecka, att man har förstått att ja, men, ja, det kanske är det bästa. Ja, för det som jag ser, alltså, jag är ju på PK-sida i min åsikt sen långt tillbaka, är just det här att ja, men, man får köra hemma, man får köra till sig förhoppningsvis då en ledning och sen kan man åka på bortaplan och försvara det. Man kanske till och med kan köra till sig som stor ledning man åker omkring och toppa sig kvar i ledning i totalen. Jämfört med att avsluta hemma mot smederna som vi vet har gjort bragdartade vändningar också på bortaplan i andra i returmötena både i fjol och i år. Så att, jag tycker generellt sett att det är ett rätt val och kanske mot smederna ett ännu mer rätt val i min värld då, sportsligt. Sen som sagt, hade jag varit publik så självklart vill man få fira det på hemmaplan, men det är viktigt att vinna SM-guldet än att ha chans att få vinna det på hemmaplan. Ja, definitivt. Och jag menar, Dackarna har gjort ganska många faktiskt kontroversiella beslut sista året som har gått bra. Bland annat då när man bytte lagledare i höstas från Mikael Karlsson till Peter Karlsson, då har det visat att det var ett succéval. Man satte ihop en trupp liksom som, ja, i början hade man ju inga förare alls klara. Man var ju sist liksom in i budgivningar och alltihop och det visade sig att det funkade också. Man plockade in Kasper, sagt, det gav också en del kritik. Det funkade också i den matchen. Så att, ja,
Det får man väl bjuda tillbaka med ett SM-guld helt enkelt. Ja, det är väl inget annat. Om du får välja en eller möjligtvis två förare som kommer bli nyckelfigurer för Dackarna för att man ska kunna bärga det här SM-guldet. Vilka två förare skulle du välja? Väldigt svårt faktiskt. Mm. Jag utgår ju på något sätt från att topparna får eller ska leverera då. Men ska jag välja två så lägger jag nog rösten på Hans Andersen och Maciej Janowski. Janowski har haft en tendens i ett antal år att vika ner sig när det gäller som mest. Och de har sett lite även av i år. Av den anledningen tycker jag att han har lite att bevisa där. Hans har ju varit väldigt bra på slutet där och han måste nu upp på den nivån igen. Sen är en sån som Berntsson kunde man ha nämnt, men han ligger nästan runt 8-10 poäng varje match och han har gjort en fantastiskt bra säsong. Ja, jag tänkte komma in på honom som avslutningsvis. Vilken säsong han har haft den här killen. Ja, det är ju fantastiskt. Det märks ju verkligen på honom hur bra han trivs i klubben. Och jag tror det speglar av sig på körningen ute på banan. Ja, men på något sätt tror jag också det är att han får förtroende hela tiden. Mm. Och där tror jag också man har Dackarnas framgångsrecept. Man kunde ju efter 4-5 matcher eller ännu tidigare ha tagit bort Pavel Kjedfelski eller Andersen och satt in Kasper Gomolski. Mm. Det gjorde man inte. Ytterligare ett kontroversiellt beslut, för det var ganska många supportrar som höjde upp att Gomolski skulle in. Mm. Vilket jag personligen som journalist var helt emot. Tycker inte att han levererar någon gång när han får chansen. Nej, han fick ju chansen i en annan klubb och det var ju ingen succé direkt. Det gick inte bra heller. Nej, det var inte årets värvning. Han har nog mycket i sig, men det är någonting som inte riktigt funkar. Mm. Men om vi backar tillbaka till Vispen, Oliver Berntsson, som säger, han började året lite tungt också. För som ni säger, alltså, han har kört 10 poäng i snitt i stort sett per varenda match på slutet. Men han har ju ändå bara ett snitt på 1.548. Så att han har ju haft tyngre matcher också. Pallar han för pressen i en SM-final? Jag tror det. Han känns inte som en kille som liksom bangar på ett sånt sätt. Han känns ganska cool och känns ganska cool hela säsongen. Han har pratat om SM-guld hela tiden och sina egna målsättningar. Nej, jag tror inte att problemet ligger där. Nej, skönt att höra, för men du har ju varit väldigt nära laget hela året. Så, men för det lilla jag har sett av Vispen i år när han har börjat köra bra jämfört med när det nu kan ha varit 2013 ish. Mm. När han hade en riktigt bra säsong, när han fick köra i lag VM-laget och sådär. Så det är en helt annan Oliver Berntsson vi ser i år runt banan och på sidan av, det lilla jag har sett. Alltså en mycket mer ödmjuk och jordnära person. Mm. Det känns som att han har tagit kliv även där faktiskt. Och även intervjuer, så han tar för sig lite mer på rätt sätt. Aha. Innan har du kunnat flyga ut lite kanske lustiga grejer sådär. Ja, men precis. Men det är positivt. Framförallt på hemmaplan här imorgon så tror jag att han kommer att leverera. Sen kan det bli tuffare borta. Mm. Samtidigt så smedbanan var ju där han hade sitt förra genombrott. Ja, precis. Och det känns överhuvudtaget som två banor som man inte har så stor hemmafördel av, utan jag tror att Dackarna kan docka in ett underläge i Eskilstuna. Och jag tror att Smederna hade kunnat gjort detsamma också. Jag bara avslutningsvis från min sida, Anders kanske har huggit någon fråga till här, men vi hade ju med PK här i vinterserien och det Peter sa om hans favoritklubb som förare var ju just Smederna. Och hans favoritlagledare bland konkurrenterna så var det ju även då Jerker och Jarlen då. Vad snurrar i lagledarhuvudet tror du inför den här finalserien? Han känns ganska cool faktiskt. Och jag måste ju säga då att om vi tar lagledarduos här, Jerker och Jarl mot PK och Johan, så är de ju vitt skilda. De två hetaste i serien och sen har du två väldigt lugna på andra hållet. Det är filbunkarna. Precis, så att om man har Jerker då som någon slags, ja, man höjer upp lite så har han inte tagit efter så mycket på det sättet. Nej. Utan, han känns väldigt cool, men jag tror att han är ganska lugn faktiskt. Sen tror jag att han känner lite nervositet över de här skadorna och krafterna som har kommit. Mm. Men å andra sidan, det är inte så mycket att göra åt, utan han måste ju jobba med det laget han har. Mm.
två sista grejer. Jag vill bara... Det har du säkert stenkoll på, men jag läste någonstans att du det kommer finnas på plats under finalen. Eller finalerna. Mm. Det är inte riktigt klart. Jag kollade med PK där idag. Okay. Och det är inte riktigt klart, utan han håller på att rehabba ganska hårt, och tydligen går rehaben ganska så bra också, som jag förstår det. Så att som det lät idag så kommer han inte finnas på plats. Men inte satsar han på ett GP i Torum? Det är nog oklart. Det låter ju ganska osannolikt, men det var ganska hemlighetsfullt. Ja, det var så jag kände nu då. Det är för att jag ställa frågan. Mm, nej, så vi får nog se. Okay. Mirakel har väl en fråga i den här sporten. Jo, förra året då hade vi förare som kom ut på plan med, i kryckor, så att det verkar gå att göra mest i den här sporten. Ja, en sista såklart. Vi måste ju ha ett stalltips ifrån den som kan speedway en bäst i Småland. Sett över två matcher, vad får vi se? Är det Dackarna eller är det Smederna som lyfter pokalen 2018? Men Joel Kling fullt frisk hade jag sagt Dackarna, men nu är jag mer osäker alltså, men jag håller mig på Dackarna ändå där. Jag har sagt Dackarna hela säsongen, så jag ligger kvar på det tipset. Härligt, Linus. Alltså, stort tack att du kunde vara med på så kort varsel. Önskar dig lycka till med alla dina uppdrag. Jag vet att du jobbar otroligt mycket just nu. Och, ja, du får inte bränna ut det bara, för vi behöver ha journalister som dig där ute. Det låter det. Jag ska försöka klara mig från det. Ja, härligt. Tack så jättemycket. Ja, tack för att du var med. Hej. Tack. Härligt samtal ändå. Ja, men det där var väl ja, men alltså, han är påläst. Han har följt laget på nära håll hela säsongen och sett positivt och negativt kring laget, och det är väl precis den inputen vi vill få dela med oss av till våra lyssnare. Ja, nej, men det var lyckat, och som sagt, som du sa, en påläst kille. Ja, riktigt kul. Jag håller på och connectar mot en annan kille som också han är jäkligt påläst om sitt lag. Det här är du någon... kör skarpt på en gång liksom. Ja, men det tycker jag. Vi kör på. Och för det har jag inte sagt att jag ska ringa upp han just nu, men jag har letat på han i loggen här, så att det bara ska vara att ringa när vi känner att vi ska göra det. Lite tankar och funderingar kring det som Linus sa, framförallt här på slutet då. Jag är beredd att hålla med i det han sa om SM-guld. Hade Joel varit fit for fight 100%, då hade jag nog sagt 55, 45, 60, 40 till Dackarna. Men nu, ja. Just nu känner jag 50-50. Ja, men det är väl, det står och väger. Och det är precis som vi har sagt om Smederna också, innan vi kommer in där då, men... Det i min åsikt i Smederna har att göra med, det är ju danskarna. Kör de bra, vilket är lite varannan match, har varit så i slutspelet också. Kör de bra, då är det favorit Smederna, men det är lite osäkert där också. Ja. I Dackarnas läger så har du ju Greg som faktiskt bara kör bättre och bättre. Prespelski har kört riktigt bra på slutet. Vispen har kört bra. Osäkerheten där är Janowski och Kasperczak, om man säger, av de som vi vet kommer köra. Ja, om vi nu ska analysera denna Kasperczak till någonting. Finns det någon gång i hans karriär där han har gjort tre matcher bra? Alltså, det känns ändå som att han plumpar igenom någon match. Nu kanske det inte blir så. Jag ska inte måla fan på väggen för Dackarna och Kasperczak. Men det känns som att det finns ett orosmoment här. Han gjorde en ruggigt bra match och var i princip fullpoängare i matchen i Västervik. Nu har han två matcher, två finaler komma in. Kan han ligga på 10-12 poäng i två matcher i rad till? Jag vet inte. Jag är tveksam. Men han är ju värre humörmänniska än Nicky. Och jag menar, börjar han bra, så då kan han flyga i den matchen. Han måste börja med hitseger i båda de här mötena. Börjar han med nolla och kanske tycker att han blir lite uttryckt av en lagkompis dessutom, då kan han lika gärna köra noll hela tävlingen. Han är väldigt mycket, det finns liksom ingen mitt emellan, utan han är högst upp eller längst ner liksom. Jag hade ju, jag vill inte kalla det förmånen, men jag fick ju följa honom på nära håll i Masarna ett år. Och liksom,
han gjorde ju ingen masklad det året. Så att, men vi vet vad han kan, vi vet vilken högsta nivå han har. Han var på väg att bli världsmästare, det var en skada som stoppade det för några år sedan. Så att, men, högsta nivån finns ju. Mm. Men det sitter mellan öronen på honom och han måste börja bra för att ha fokus på rätt ställe. Mm. Ja, vi kan ju ta lite det här snacket också när vi tar in nästa gäst också, för att det vet vi, en påläst kille, han har varit med i podden förut. Det är en Eskilstuna-son som har smederna nerv sitt hjärta. Han jobbar på arenan som flygande reporter. Hans namn är Steven Zettervall. Ska vi ta och ringa upp han? Det tycker jag. A.K.A. oraklet. Prat oraklet skulle jag vilja säga. Nu ska vi se om han svarar här. Signalerna går fram i alla fall. Vi hoppas väl att han är på tråden när som helst. Men ja, det blir en spännande, spännande tisdag imorgon. Ja, men det blir det verkligen. Och jag satt och tjuvkollade lite grann på Svenska Spel här. Och även på Nordic Bet. Och båda spelbolagen. Hej Storken! Tjena, tjena! Hallå! Oj, vi har kontakt. Steven Zettervall, Eskilstuna. Välkommen! Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Ja. Tack. Vi går in direkt live i det här. Ja, vad härligt. Allt ska göras live tycker jag, utan manus, det är det härligaste. Ja, men lite så är det ju, och det är något som ni i smederna har anammat. Ja, verkligen, de är duktiga. Mm. Ja, berätta lite om jobbet som ni gör. Ja, men det är Facebook live på söndagarna då, typ mellan 20:15 till 21:15. Mm. Alltså typ en kvart innan laguppställningarna släpps, så har de försnack med lagledare, ofta Stefan Jarl, men det har varit Jerker också. Nu var det båda nu igår så att det var ju sista igår kväll nu då, för säsongen. Men det här kommer man ju bygga vidare på till nästa säsong, helt klart. Och sen så, ja, de kör ju liksom Facebook live även omkring när det är trackwalk klockan 6. Och om vi är borta eller hemma så kör de också, ja, Johannes kör intervjuer och sådär. Och så efteråt så kör de ju också, efter sista heatet, alltså segerdefilering, eller om vi har torskat så kör de i alla fall lite intervjuer. Så det tycker jag är bra. Alltså. Mm. Men ni torskar väl aldrig? Ja, det har ju blivit några torskar i år. Va? Och några poängtapp, om jag säger så. Ja. Oavgjorda matcher leder vi väl ligan på i år kanske, va? Att ha kört. Ja, det lär ni göra. Ja, ja. Det är ni bra på. Ja. Fyra oavgjorda tror jag vi har kört. Ja. Ja, visst hade ni ett dubbelmöte som slutade 45-45 i båda matcherna, va? Ja, Vetlanda, precis. Ja. Mm. Ja. Det tror jag aldrig varit med om förut. Nej, det är spännande. Nej, men det är inte därför vi ringer dig nu, Steven, för att prata historia, utan nu ska vi faktiskt prata framtid. Vi ska prata om två närmsta dygnen 2018. Vi börjar imorgon, då är det bortamatch mot Dackarna, en ren SM-final. 15 hit imorgon, 15 hit på onsdag. Ta oss dit, vi tittar igenom laget. Och vi börjar med att titta smederna. Man formerar samma lag som man hade i semifinal. Ja, i Hallstavik, ja, precis. Och även hemma när vi förlorar mot dem så är det ju samma gubbar. Mm. Man har ändrat dem kanske lite då i nummerordningen så att säga. Mm. Match till match, men det är samma 7 gubbar som får förtroendet igen. Och Linus Eklöf, han är väl inte 100. Det är väl första gången i hans karriär han kommer att köra through the pain barrier, som man säger på engelska, alltså med smärta. Okej, berätta, vad har hänt? Nej, i torsdags var jag i Nyköping och då, just Oliver Berntsson och han kör ju i griparna, och de kör ju par i griparna. Och matchen stod och vägde faktiskt, för de låg under med 14, de hade hämtat in 4 poäng griparna mot Piraterna i allsvenska finalen. Och då när de körde så var det 14 poängs underläge. Och de hade 4-2 eller 5-1 på gång där. När Vispen får ett kast innanför Daniel Eleganten Davidsson. Och utanpå där låg Linus. Så att de var på varsin sida där i depåsvängen i Nyköping. Om han. Och Oliver får ett världens kast. Wobblar runt och Eklöf hinner inte väja. Okay. Så bägge de två omkull i det här hitet. Så där försvann griparnas chanser den kvällen. Att kunna göra någonting. Och läget nu då med Eklöf? Oliver gjorde illa sig i höften, men är okej. Okay, för han kunde ju fortsätta köra med smärtor den kvällen. Däremot Eklöf var ju groggen, liten hjärnskakning och
rejäl lårkaka, men inget brutet. Så att han har vilat, försökt att vila sig i form nu. Alltså. Mm-hmm. Men man ger honom ändå chansen. Har man inga andra förare på avbytarbänken för att hoppa in? Vuentin och honom kan man säga. Men man anser att Eklöf har varit så pass bra. Det håller jag med om innan den här smällen. Men det är en chansning ändå att låta han åka, helt klart. Mm. Står Vuentin beredd på bänken till onsdags match, ja, ifall det inte alls funkar för Eklöf? Och det lämmer det var Vuentin kommer till Målilla. Okej. Okay. Ja. Mm. Så de är med där, så att säga, i periferin. Mm. Ja. Mm. Då har vi alltså två lag med två frågetecken över reservplatserna. Vi vet inte riktigt hur det kommer bli imorgon. Vi pratade ju precis med Linus, den gode skribenten från Småland. Han berättade om läget med Joel Kling, och det lät väl högst föga troligt att Kling kommer köra. Och då är det Joel Larsson i sådana fall som kommer köra där. Ja, jag såg det. Mm. Att han hade varit bättre på träningen idag än Björling, William Björling. Mm. Ja, precis. Ja, så vi får väl se då vad som händer imorgon. Det blir reservernas kamp. Ja, sen har vi då Hans Andersen mot Pontus Askren i reservhittet också. Så att det blir ju två fighter igen, så att säga. Mm. Ja. Mm. I övrigt, om du tittar på ditt lag då, Smederna, man... stabila, man har tagit sig till den här SM-finalen via en lite snårigare väg än vad Dackarna fick göra, och det avgjordes ju i sista omgången där Smederna kom trea. Nu gjorde man ganska så snabbt klart med Indianerna att man inte skulle köra några spännande matcher där, men sen hade ni en riktig batalj uppe i Hallstavik för att ta er till finalen. Ja, exakt. Så var det ju. Man trodde ju inte sina ögon där uppe. Man hoppades att vi skulle få en bra start. Men redan i heat 2 fick vi 5-1 i Arsle då i reservheatet. Så då hade vi ju 16 poäng upp alltså. Mm. Istället för 12. Vi var 3-3 i första. Vi fick hål på Doyle då. Men vi fick inte hål på Frick. Han åkte ju som en demon. Så att man kan säga att Frick och Doyle de böt plats i heat 1 där, så att säga. Och sen i heat 2 eller 5-1 till dem då. Och då var det 16 poäng. Det är mörkt. Men vi kunde ju vända redan i 3 med en 5-1 genom vilka var det nu som körde i 3? Det måste ju ha varit danskarna, va? Ja, jag har det faktiskt. Om du vill veta så kan jag säga direkt att det var Jepsen och Buskowski. Ja, Buskowski, okej. Okay. De hade Mikkelsen på 2:an då, just det. Så. Ja. Ja. Yes. Ja. Men vad är det med Smederna och bortaplan och underlägen i slutspel? Precis. Det har ju blivit en följetag ända sedan Motala, näst sista matchen förra året och sista bortamatchen innan vi hade Piggarna hemma i sista. Så har vi gjort gjorde vi en otrolig vändning mot Piraterna, för de hade ju liksom att köra för. De hade ju sin existens att köra för. Mm. Och vi hade slutspel att köra för. Och ändå så vände vi och körde oavgjort där, vilket räckte då till slutspel för oss. Men det räckte ju inte för dem att bli kvar i serien. Så att redan där började, det var de magiskt den kvällen som sedan har satt sina spår i varje förare i vårt lag. Danskarna framförallt och Lebedev. Även om Lebedev har haft en tung säsong i år då. Mm. Men redan där var det ju magi på bortamatcher för oss. Så att säga. Men fortsatte vi ju då. I Målilla i kvartsfinalen, i Avesta i semifinalen och framförallt Vetlanda-finalen. Och nu hade vi ett omöjligt läge igen och åker upp till Hallstavik och ja, det är helt otroligt. Alltså. Mm. Ja. Även i kvartsfinalen mot Indianerna så började ni borta och piskade dit och avgjorde ju kvartsfinalen redan i första mötet på bortaplan. Så att det är ju någonting med bortaplan och Smederna. Så det... Jag vet inte om det är vi fans som är åttonde föraren som kan göra det också. Det hjälper till rätt bra faktiskt. Ja, berätta lite där. Jag har ju läst på sociala medier, men inför final nummer 2. Ja. Eller förlåt, inför semifinal, eller final, nu är det snurrigt här. Nu läser jag för många papper samtidigt. Inför finalen, när ni ska ner nu till Målilla, det är rätt många Smedfans som ska dit. Ja, det är otroligt. Första bussen gick ju slut på en kvart, hörde jag. Ja. Och andra bussen var slut på bara några timmar. Ja.
Sen tredje och fjärde bussen har gått lite trögare, konstigt nog. Men, men fjärde har stått stilla ända till ikväll. Nu tror jag den är full. Men man har inte gått på en femte när det är så kort tid kvar. Utan nu nöjer man sig med fyra bussar. Men ja, jag tycker att det är... Ja, det är fantastiskt. Det är 200 pers. Det är 200 pers. Ja, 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 alltså, tittar vi tillbaka och kollar under 2000-talet eller från 2010 och framåt, är det något lag som har haft så många bussar till någon final tidigare? Jag kan inte minnas att jag läste det någonstans i alla fall. Nej, jag har svårt också att tro att någon som har haft mer, fyra bussar eller mer. Mm. Tre bussar kan jag tänka mig, men inte fyra. Mm. I alla fall i modernt 2000-tal. Jag måste ju som MAS och skryta om någonting. Det är inte så ofta jag får skryta om saker som MAS, men SM-finalen i början på 2000-talet när man var såna Rospiggarna, då vet jag vi hade en 8-10 bussar med till bortaplan på till Rospiggarna där. Ja, då ska avgöras. Men det är början på 2000-talet det. Nej, du har rätt, Simon. Jag fick knappt plats varken i Altavik eller Avesta som målskådare. Nej. Jag var på de matcherna, men det, nej, det gick inte att röra sig på arenan. Nej. Där man stod, där stod man. Ja, exakt, exakt. Ja, ja, häftigt. Ja, kika in matchen imorgon då. Vad skulle du säga om du får välja? Jag ställer exakt samma fråga till Linus. Nu ställer jag samma fråga till dig, Steven. Om du får välja ut en, vi säger två kanske, nyckelförare som kan bli avgörande för ditt lag, vilka två väljer du? Ja, jag väljer reserverna då, Pontus Askren och Linus Eklöf. Mm. Om de två lyckas, då tror jag inte vi förlorar. Utan lyckas reserverna ta sina poäng och lite medel till, då tror jag vi vinner redan imorgon. Men sen är frågan om det försprånget räcker till på onsdag. Då 15 nya hit på en bana som kanske kan bli tyvärr lite blöt enligt sista prognosen. Vi får hoppas att vädergudarna vänder till våran fördel. Okej. Okay. Ja, för Linus snackade om att det såg ut som att det skulle bli sol i Målilla imorgon. Ja, det ser ju sämre ut för er på onsdag, eller? Ja, tyvärr. Men jag hoppas att det kan vända lite. Prognosen jag såg i morse och igår kväll, den var sämre än vad den har blivit nu på eftermiddagen inför onsdagen. Så att det går åt rätt håll. Bra. Hur stort avgörande tror du har? Jag tänker Lindgren, Jepsen Jensen, båda har kört för Dackarna. Samtidigt som Dackarna har Vispen som har kört för Eris Medna. Även nu tror jag att jag kanske... Men Prenspelski har också kört för Smedna, va? Vem sa du det sista? Prenspelski. Ja, exakt. Jo, honom bytte vi ut mot Lebedev där förra året. Ja. Vilka har mest fördel av att ha haft den andras klubb som hemmaplan? Ja, jag tycker så här att Lindgren var inte med när vi hade 30 lika i paus i grundserien i höstas. Och då följde vi på att Dudek vaknade i hit 11 och 12, eller hans två hit efter paus. Då vaknade ju han. Kasjak vill alltid slå oss sen han lämnade oss i konkursen 2009. Och det såg vi när Masarna var här 2016, då såg han 17 plus 1 från reservplats. Men han slog ju alla ordinarie förarna också, så att han var ju helt grym. Så jag är mest rädd för Kasjak och Kjell Pelske i den här finalen alltså. Jag är mer rädd för dem än Janowski och Groggen egentligen, om jag ska hårdra det hela. Jag glömde faktiskt Kasperschack i sammanhanget eftersom han inte har kört för Dackarna tidigare i år. Men det är tre Dackeförare som har haft Smedan som hemmaklubb tidigare. Ja, och det är två Smedförare som har haft Dackarna som hemmaklubb. Ja, precis. Ja. Stämmer. Tror du att det kommer ligga lite tjuv- och rackarspel bakom banprepareringen, eller kommer det här bli en preparering som gynnar alla så att säga? Jag kan tänka mig att banorna är ganska, alltså ingen av de här banorna är ju speciella hemmabanor egentligen, utan man brukar preparera för bra speedway. Kommer det vara så nu också, eller kommer man bli lite full i fan och göra någonting extra med banorna? Ja, jag tror att du har rätt där. Så PK, de kommer att göra något annorlunda, men de kommer ju informera förarna och samspråka med deras förare hur de vill ha, men de kommer ändå komma fram till lite annorlunda än vad de brukar ha, tror jag. Okay. Och så tror jag även vi kommer att göra till onsdag. Är inte det farligt? Jo, det är väl farligt för båda lagen i och för sig. Det kanske är, men man vill ha lite annorlunda för att även borta lagen så att säga i de här matcherna
vet ju hur banorna ungefär brukar vara. Så att det blir lite tricky för alla, om man säger, i båda matcherna, tror jag. Det här är lite vad jag tror, men jag hoppas att jag har lite tart på fötterna i vad jag tror. Om vi tittar på det du sa om vädret här, pratar om regnrisk och så vidare. Orosmolnen, förutom för publiken och i värsta fall inställd match och framskjutet, men en regntung bana som man ändå kör på brukar ju oftare gynna bortalaget än hemmalaget. Vad ser du för rädsla kring det? Ja, absolut. Det får inte bli så som det varit mot Rospiggarna, för då är ju vi illa ute hemma hos oss. Även om vi kanske har vunnit med en 6-8 imorgon och får en sån bana som vi hade mot Rospiggarna, då är jag nervös, kan man säga. Mm, mm. Ja. Men du ser framför ändå att det är en seger imorgon som det ligger nära till hands. Ja, jag hoppas och tror att vi kan komma undan alltså med ett jämnt resultat eller lite plus. Det jag hoppas och tror. Mm, spännande, spännande. Mm. Hur slutar det då? På onsdag? Ja, vad händer på onsdag kväll? Vad gör ni på onsdag kväll? Efter eller under eller före? Nej, jag tänker efter när finalen är körd, vad gör du då? Det Simon vill säga är: vilket lag lyfter bucklan 2018? Jag vill veta vad Steven gör onsdag kväll vid 21:30. Ja, då hoppas jag att jag sjunger smedlåten. Det är väl det jag hoppas. Ja, okej. Okay. Ja. I micken. Ja, men om du slutar hoppas och faktiskt tror, handen på hjärtat, hur går finalerna? Ja, jag tror att det är alltså 50-50 hos alla. Nu såg jag att en bookmakingfirma hade, från att ha jämnt odds på båda, så är vi favoriter. Och det har väl att göra med att Kling råkade ut från den här skalan, så jag tror jag. Mm. Ja, det är väldigt, det var precis i det samtalet jag var inne i när du väl svarade här. Jag kom aldrig till själva oddsen, men jag kollade NordicBet och Svenska Spel. Just nu har Svenska Spel framför mig, och de har Dackarna som knappa favoriter. Så att det är nog väldigt så här från firma till firma, fram och tillbaka. Ja, men här är det 1,70 Dackarna och 1,90 på Smederna, så det är inga stora svängningar, utan det är ju väldigt, väldigt jämnt. Bet365 har svängt från 1,83 till 1,80 på Smederna och 1,90 på Dackarna. Ja, det blir spännande. Vad sa vi, Steven? Kom du med resultat här, eller? 50-50, sa du? Ja, precis. Ska vi spela kryss, alltså? Nej, men jag är nog i en sån här omkörnings... Tänk om det blir sudden death, alltså. Ja, tänk. Vilka... Okej. Okay. Vilka kör då? Vilka två förare ställer upp på... Till att börja med i första heatet. Och slutar det 3-3, då fortsätter man ju. Mm. Tills det blir något annat än 3-3. Mm. Och de två första man tar ut i varje lag, det borde ju vara de som körde heat 15 då på onsdag. Kanske, om man inte är taktisk eller sånt där. Ja, men jag vet inte hur det går till det där, för att man har ju inte varit med om det där än. Nej, för det är inte som i serien att det är en mot en, utan det är två mot två. Ja, exakt. Så mycket vet jag också. Men vilka väljer först och får bort de som inte väljer först, får de se vilka de andra har valt, eller hur? Jag vet inte alls hur det går till, alltså. Nej. Spännande. Ja, det ska ju mycket till att det blir så, utan... Ja, det borde ju rimligtvis kunna avgöras efter 30 hit. Och ja, Steven, du får inte säga 50-50. Säg ett lag nu. Då säger jag 51-49% till Eskilstuna, som jag menar. Ja. Härligt, härligt. Någonting annat som du vet kommer hända eller som du vill tillägga som har med finalen att göra? Nej, men jag hoppas och tror på två fina bataljer med mycket publik både i Målilla och Eskilstuna. Att båda banorna har tur med vädret och inga mer skador nu, så att säga. Och Iversen kör ju snart här i England, Bellevue mot Kings Lynn. Så att nu sitter Jerker och alla på nålar att Iversen... För han var ju knäskadad förra måndagen, då fick han ju bryta. Mm. Det såg vi inte mycket av i Hallstavik. Han var ju helt otrolig i Hallstavik förra veckan, Iversen. Han körde ju bra i GP:et nu också. Så att, jag hoppas han överlever Manchester ikväll. Så. Ja, jag hoppas att Kling vaknar på rätt sida imorgon och kör också. För att jag vill slå Dackarna, alltså, där de vill köra med och kan köra med. Jag vill inte slå dem
Och att vi får höra att Joel Larsson tog noll, där gick klingarna vidare. Sånt Nej. Vill inte jag. Nej. Jag hoppas att Kling blir med ändå till slut. Ja, verkligen. Du, Steven, på väldigt kort varsel så kunde du hänga på. Jag säger som jag sa till Linus, stort tack. Jag tycker att det här är superkul att få lite blickar och så från andra håll. Och ja, vi säger väl också som vi sa till Linus att lycka till nu. Om än du är mer fan än han är mer journalist. Men ja, två ja, men stort tack. Det är alltid lika roligt att få vara med i er metanolpodd. Jag lyssnar. Även om inte jag är med så lyssnar jag ju på vad ni säger och vad ni... Ja, så att, det är kul. Ja, grymt. Sköt om dig och somna in nu framför Englands matchen här och håll alla tummar och tår då att puken är hel. Jag kommer att somna sent även den här natten och även imorgon natt och onsdag natt, hoppas. Du, en sista fråga förresten. Har du tagit semester den här veckan? Ja, faktiskt. Det är sedan länge. Jag gör en kopia mot förra året. Jag ska ju vidare till Tjeckien även den här gången till Guldhjälmen. Jag fick blodad tand förra året. Ja. Och, så Tjeckien är bokat. Jag ska dit redan på torsdag kväll. Okej. Okay. Vem åker du med då? Här är Tommy Randers resa där. Ja. Så vi är ett gäng på 25-30 personer, tror jag. Härligt. Då har du fullt upp. Det blir Speedway måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Ska med, hörru du, Anders. Vad sa du? Det är många från Närke som ska med, tror jag. Ja. Nej, det går aldrig. Nej, men trevligt. Du, sköt om dig, Steven. Så hoppas jag att vi syns på onsdag. Jag har sköt om er, både Simon och Anders. Tack för ett bra program. Ja, tack själv. Tack för att du var med. Hej då. Hej. Ja, du... Simon, nu har vi tagit lite tempen på det här. Det har varit lite annorlunda program. Jag tycker det är fantastiskt trevligt. Ja, men absolut. Och det är som sagt, vi vill ju ha med gäster. Och det som är största hindret för oss med gäster just nu är att du och jag har så späckade scheman så det är svårt att boka i förväg när vi ska spela in. Men både Linus och Steven kunde ställa upp på kort varsel. Och det är fantastiskt roligt först och främst där. Och jättekul också att, tycker jag, att det är inte två stycken som säger att mitt lag kommer vinna, det är såklart, det är överlägset. Utan båda känner en viss oro, en viss nervositet och håller med oss andra som står lite mer utanför om att det här är ruskigt tajt. Alltså. Ja, det känns ruskigt tajt. Jag sa ju 50-50 innan vi ringde upp dem och... Ja, båda två var inne på det. Det är last heat decider här. Jag gick in på Nordic Bet och kollade nu igen. De har gått tillbaka nu. Ja, är det 1,85 eller 1,85? Så har Nordic Bet nu. Så jag studsar fram och tillbaka lite grann så här. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag har aldrig tidigare varit med om en final som har känts på förhand så här oviss. Annars har man alltid en favorit. Förra året var det ju Vetlanda och Smederna skrällde till sig den. Men i år är det finns en favorit. Nej, häftigt. Riktigt kul. Och vi som sagt, vi kommer tillbaka. Vi kommer köra en podd igen. Och ja, jag skulle bli förvånad om vi kanske inte tar med någon gäst i nästa program också. Det känns som att det finns ju alltid någon som är glad som jättegärna vill vara med i nästa program. Ja, det finns en överhängande risk, chans att det finns glada fans någonstans i landet. Helt klart. Fram tills dess, men jag tänkte vi ska inte gå in på massa annat nu, utan nu lutar vi oss tillbaka. Vi njuter av 30 hit, troligtvis 30 hit, det kan ju också bli fler i svenska elitserien för det här året, och sen är det 2019 som gäller. Låt oss bara hoppas att det inte blir färre. Hur tänker Anders Henderson? Jag tänker regn mitt i matchen och avbruten tävling, resultatet räknas. Att det blir avgjort på grund av att vi inte kör två fulla tävlingar. Jag skulle säga så här, att det ska nog mycket till att någon av lagen skulle godkänna det, oavsett om man tjänar på det eller inte, utan man vill ha det här ett fair, man vill ha det i mål. Jag tror, alltså, en avgörande uppe i Eskilstuna, jag tror att man kan vänta, alltså säg att de skulle köra 3-4 hit så kommer regnet.
Jag tror att man kan vänta ut den där matchen till 10-11 på kvällen. För att få lägga på torrt material. Bara man ser lite tendenser i prognosen att nu kan vi köra. Jag tror inte någon vill ha de här matcherna avgjorda på färre hit än 30. Nej, men absolut inte. Absolut inte. Så att det hoppas vi verkligen att det inte blir något sånt tok. Nej. Och det skulle vara smolk i bägaren. Ja, och det här är två av de klubbarna i Sverige. Alltså, Dackarna är kända för sin banpreparering. De jobbar även åt BSI och sköter banprepareringen på alla tillfälliga banor under 2018 när det gäller GP. De kan sin grej, de kan ta hand om lite regn, det är inga problem. Jag är övertygad om att Smederna också kan göra det. Så jag skulle bli förvånad om vi inte ser 30 hit. Ja, nej, jag håller med. Och faktiskt precis just nu, skrivande stund, tänkte säga skrivandet, pratande stund, jag kollar yr.no. De visar regn förmiddag i Eskilstuna och uppehåll från lunch. Ja, det är klockrent. Det är klockrent. Det är vi i racingbanan. Det blir bra racing. Ja. Härligt, Simon. Nu drar vi inte ut på det här mer. Vi återkommer i veckan. Kör nästa podd troligtvis på torsdag, men vi skriver ingenting i sten. Nej, vi vet inte var i landet eller världen vi befinner oss. Men vi har alltid utrustningen med och gör så gott vi kan. Härligt. Ha en bra kväll. På återseende. Ja, men du, detsamma till dig. Ja. Så, och alla er ute. Tack och hej. Du lyssnar på Metanol, en Speedway-podd i samarbete med Kickpunch.se, en av de skarpaste illustratörerna och designerna på marknaden. Speedwaynyheter.se, Skandinaviens ledande nyhetssida för Speedway. NordicBet, spelbolaget med de bästa oddsen på nationell och internationell Speedway. Stalllyktan, en av de mest anrika pubbarna i hjärtat av Örebro.